Vad minns en smalspårig postvagn om vad den en gång i tiden har varit med om? Denna vagn heter AGJ CDF 010 nummer 26. AGJ innebär Anten-Gräfsnäs järnväg. Och det är mellan stationerna Anten och Gräfsnäs som denna museijärnväg går. Denna museijärnväg som är en modern privatbana. Vagnen, den är drygt 15 meter lång och 2,5 meter bred och den väger drygt 18 ton. Men vad minns denna smalspåriga postvagn om vad den en gång i tiden har varit med om? C i dess littera betyder att det finns en avdelning för 3:e klass. D betyder postkupé. F att det finns resgodsutrymme. Och 0, även om det ser ut som ett litet O, att det är en boggievagn. I detta fall med extra fin fjädring, med tanke på arbetsmiljön i postkupén. Denna vagn har dessutom även toalett och tjänstekupé. Inte dåligt att få in så mycket i en och samma vagn. Vagnen, den byggdes av Kalmar Verkstad 1908, har en trästomme klädd med plåt. Och den levererades till den småländska privatbanan med 3 svenska fot spårvidd. Växjö, Klavreström, Åseda järnväg. VKÅJ. Denna bana som med tiden efter utbyggnaden blev Växjö, Åseda, Hultsfreds järnväg. VÅHJ. Banan som blev en del av SJs sista smalspår med persontrafik fram till 1984. Vid leverans hade vagnen inget resgodsutrymme, men den fick ett sådant 1936 och 5 år senare kom vagnen att övertas av SJ och där fick den flera olika littera tills den slutligen blev BDF 010P nummer 691. Det var 1956 då 3:e klass försvann, eller rättare sagt första klass försvann, andra blev första och 3:e blev andra och C blev då alltså ett B. Och P1 det kom till för att markera att vagnen hade en smalspårig spårvidd av 891 mm. Från början hade vagnen lanternin, men 1942 fick den detta välvda tak istället. Det är en rejäl gasbelysning här i taket. Det krävs ju en rejäl belysning driven av acetylengas och specialfjädring för att man ska kunna stå här och sortera posten under gång. Post som till och med kunde läggas direkt på vagnens brevlåda. Snacka om sista minuten. Denna postkupé var i drift till 1965 på SJ under nummer 186 och gick då mellan Växjö och Hultsfred. Vid slutet av 1960-talet, 1968 närmare bestämt, minskades antalet postkupéer kraftigt vid statens järnvägar från 147 till 39. Det var då postnumren kom i bruk och posten inte längre sorterades efter postort. Det förenklade ju postsorteringen avsevärt, då postanställda ju inte längre borde kunna alla postorter i Sverige. Sorteringen på tåg avtog ännu mer och den sista sorteringen av post på tåg den försvann helt vid mitten av 1990-talet. Undrar hur det var att arbeta här i skenet från acetylenlågorna. Denna gas som det är så stor explosionsrisk med. Det var inte allt för många år sedan det fortfarande hängde en gasflaska under vagnen med acetylengas i. Den dubbla dörren vittnar om risken för postrån. En sådan hade ju precis skett året innan vagnen var ny. Det var på MSJ, Malmö-Simrishamns järnvägar. Det var då som värdepost för 5 000 kronor stals
och postiljonen Almén fick 3 kulor i kroppen som ett minne av händelsen. Men han överlevde och levde över 40 år med dessa kulor i kroppen. Här i vagnen har nu dock inga sådana våldsamheter skett ändå. Annars var det nog varmt och gott här. Och tvättställe och toalett. Det fanns ju allt här. Det var kanske inte en så dålig arbetsmiljö ändå. Postvagnen hade säkerligen, som så många andra fordon, dött skrotdöden i Vislanda. Om den inte hade köpts in av Anten Grävstens järnvägs föregångare, Stora Lundby järnvägsmuseum, år 1966. På 1960-talet var den med i utfärdståg på Trefotanätet i Västergötland. Och senare hamnade den på Anten Grävstens järnväg. Och idag går det att se denna postvagn i Anten. Och den är faktiskt med i trafiken ibland. Även om den nu börjar bli allt större behov av en revision. Vill du hjälpa till med detta? En postvagn minns mycket av vad den har varit med om. Men minns du denna fina gamla postvagn?